Okej. Så vi har alltså ett sista avsnitt här på News of Mario Bros. U. Och den här är ju helt värdelös, men i alla fall. Jag hade tänkt att kolla den här hemliga ön. Det finns en värld som heter Superstar Road, men jag har hört talas om att den är jättesvår. Så den kör vi inte, utan vi kör den här sista grejen. Den här som sista grejen, Secret Island. Så vi launchar dit. Och med Secret Island, då är det faktiskt den här ön. Den som har så här lila svamphus. Så vi tar och kikar in det. Reed. Aha. Det är alla rekord. Eller är det verkligen inspelat det här? För det står ju records där. Men här kan man se att mynt 12168. Starcoins 227. Ja just det, jag har samlat alla på två faktiskt av några. De två första banorna i den hemliga världen har jag lyckats med. Men de andra har jag inte lyckats med. Men sen har vi också Goombas som jag stampat på är 65. Och items samlade 296. Three Moons. Det här är verkligen inte någonting som finns. Distance som boost blocks, distance som mini boost blocks kan jag inte göra. Så det är 0,0 och 0,0. Och här kan vi se den andra sidan. Mål som jag nått 89. Mål med Yoshi 2. Mål med Baby Yoshi 5. Ett liv på målet 45. Så det är nästan hälften av alla mål jag har nått. Och förverkerier vid mål 30 stycken. Och 196 gånger har jag hört applåder. Och Nabbits som jag tagit 2 styckna. Och jag säger väl så här att vi avslutar serien här. Det var ändå jobbig musik där inne. Men i alla fall, vi avslutar den på där jag började. Så vi säger så här. Hej då!